tryck av Varbergs andra femma. Ja. Har lyckats etablera ett spel varje gång de har varit inne i stort sett. Där har vi 1-0. Och det är AIK, alltså hashtag var AIK. Robin Blåberg 2-0, och det var väl en chans som dök upp från tomma inte. Robin Landberg på djupet. Där mål. Har vi en målchans som kommer från absolut ingenstans. Och det är Irie som gör det väldigt svårt. Och Blåberg är mål. Mycket bra Wallgren. Och det där är ju ett individuellt misstag. Oj, helt... Oj, vad hände där? Ja, här står vi och pratar. Försiktiga spelet. Oj, där är Rickard Eriksson. Åhman gör det bra. Returen, Rickard Eriksson. 4-2. Eriksson gör ett bra hemjobb och kommer emellan. Oj, bra gjort av Blåberg som spelar fram. Eriksson. Oj, vad snyggt. Vilken prestation av Robin Blåberg. Blåberg bakom, målar med sig Wallgren här uppe. Och så har vi 6-2, Mattias Wallgren. Och... Niklas Eriksson igen då, hittar inte Kjellbris. Mål. Och då har vi mål. Ja. 6-3. Bra. Nej, han slår egentligen istället en felpassning. Kongstad gör mål. 7-3 till Varberg, och det är... Och nu har man Sirius hemma i nästa omgång. Det är... får Kalander också göra mål. Niklas Eriksson hyver in en 7-4. Bra spelat av Niklas Eriksson.